Jag använder dem på så sätt att det är där de skriver sina anteckningar. De använder datorerna alltid annars, så att vi använder dem även på NTA. Jag tycker att jobba analogt där blir för många steg för eleverna. Det blir inte samma lättsamhet att de flyttar mellan det praktiska till att skriva. Det liksom flyter mycket lättare för eleverna då. Och sen tycker jag att när det är analoga så blir det inte lika. Och när det då också är digitalt så kan jag ge feedback på det här mycket snabbare. Eftersom att jag också då lättsamt jobbar med det själv. Mm. Jag både skapar det mycket enklare och jag ger återkoppling mycket enklare. Mm. Och du nämnde också att du kunde jobba mer med färgkodning och sådär som underlättar och bildstöd. Ja. Jag tycker inte att en prick på en färg på ett analogt papper blir nog tydligt. Och på det analoga används inte heller något bildstöd. Men på det digitala så finns det liksom ett helt annat utbud av det bildstödet. Mm. Och att jag kan då också tydliggöra med färg. Mm. Om det är den röda färgen eller den röda burken så gör jag hela den raden röd. Mm. Om det är den gröna gör jag hela den grön. Med då också bildstöd vad det då ska göra. Ska de lukta? Ska de lyssna? Ska de känna? Vad är liksom fördelen med att jobba utforskande och verklighetsnära med eleverna? Det gör ju att de utvecklas i sitt tänkande, tycker jag. Jag tycker att de får större perspektiv på livet utanför. Och de kan också dra paralleller till livet. Vi pratar nu mycket om kemi. Då kan vi dra paralleller till bakning. Och att de kan förstå vad det är som händer med ämnena när de droppar på vatten eller med etika, till exempel. Mm. Hur använder du digitalisering för att främja lärandet i ditt klassrum? Ja, de har ju alltid datorerna framme, först och främst, att den ligger liksom på deras plats. De kan lämnas in till rasten för att laddas, men att de kommer direkt till platsen efteråt. Sen, jag använder det också för att jag tycker att det är enklare. Min liksom planering och allting blir mycket enklare. Jag kan också fånga upp elevernas intresse mycket snabbare. Om vi pratar om miljö så kanske jag kan nämna att det finns en är någonstans som är en väldigt stor skräphög. Då kan jag liksom snappa upp det och vi kan kolla på det. Och istället för att jag ska behöva söka upp bilder till nästa lektion där. Mm. Och att fånga elevernas nyfikenhet där de befinner sig. Exakt. Ja, så att de också, för då är vi upp i det. Mm. De kanske inte ens kommer ihåg det till nästa lektion som kanske är nästa vecka. Mm. Då är det bättre att fånga det här och nu. Ja, men jag har jobbat på byskolor tidigare och jag tycker att det har ju funkat jättebra så. Men när jag hamnade här och den här effektiviteten att man kan liksom göra sin planering så mycket enklare med digitalisering och att jag kan liksom jag kan snappa upp elevernas intresse. Jag kan liksom få eleverna att från en lektion till en annan lektion liksom se en röd tråd på ett annat sätt än om jag har analoga, då måste jag skaffa fram materialet på ett annat sätt. Men vad finns det för utmaningar då med att jobba med digitala verktyg i undervisningen? Vi är ju väldigt stort behovet av just datorerna. Mm. Och det gör ju att vi måste ha dem på plats. Har man ett analogt arbetsmedel då är det här på plats. Ofta så att man kanske jobbar med glosböcker eller kanske läxböcker och så. Här har vi inte det utan vi kör ju allting digitalt. Vilket gör att datorerna tas ju hem. Då måste de också ha kommit med tillbaka. Mm. Så det är väl det jag egentligen ser som det enda också. Som ett hinder. Så jag tycker inte att det finns något hinder annars. Ja, men jag tycker att man alltid kan utvecklas. Det finns ju ingenting som säger att man är färdigutvecklad. Och då kan jag se på, vi har ju alltid våra planeringar offentligt liksom för varandra. Vi kan ju gå in, jag kan gå in i nians planering och jag kan se vad de gör. Och då med det, på det sättet kan jag ju utveckla för mina elever. Och det tycker jag är jätteviktigt för att vi ska kunna hålla en röd tråd. Och för att vi ska kunna se vart vi ska och vart vi är nu. Och då kan jag lättare planera min undervisning utifrån det. Mm. Det tycker jag är superbra. Om vi hjälper varandra och söker stöd hos varandra så kan vi också få våra elever att få den förståelsen. Att det är bättre att hjälpa varandra och att vi hellre kan söka stöd hos varandra. Då så också att vi kan dela varandras planeringar, vi kan dela varandras arbeten. Det här gjorde jag med mina, det här kan du göra med dina. Att det blir enklare
helt klart. För är det ändå ett färdigt arbete som en lärare har gjort med någon annan klass, då behöver inte jag göra om det. Mm. Jag behöver, kan ju fortfarande använda det, men att man kanske inte lyfter allt beroende på vilken årskurs man har. Mm. Så jag tycker det är jättebra. Samarbetet med hemmet, du var inne på det här med att, att det är viktigt att datorerna kommer till skolan. Mm. Och där är ju klart, för de yngre barnen så har ju föräldrarna en viktig roll i det. Mm. På vilket sätt jobbar ni för att samverka med hemmet kring elevernas önskelser? Veckobrevet är ju digitalt och den har ju eleverna på sin första sida när de ens öppnar sin dator. Och så fort de går in på internet så kommer ju veckobrevet med en gång upp, och där ser ju eleverna och föräldrarna. Där. Och de kan ju även logga in med sina mailadresser och lösenord precis som på skolan, hemma på en dator, bara de har Google. Och det gör ju att då kan de ju också visa veckobrevet där. Vi skickar ju också varje vecka veckobrevet, precis som alla andra gör analogt, så gör vi det med en länk i ett mail. Och på så sätt så får de ju nästa veckas veckobrev då. Just det, och där ingår planering och så. Ja, absolut. Planeringar och där också detaljplaneringar. Mm. Och den här detaljplaneringen, den länkar vi också när vi gör våra bedömningar. Så att skulle en lärare eller en annan lärare eller en förälder vara liksom nyfiken på vad vi gör, så kan vi ju använda de här detaljplaneringarna då. Mm. Finns det någon risk då, när man jobbar så mycket med digitala verktyg, att barnen inte lär sig att skriva för hand till exempel? Nej, alltså vi jobbar fortfarande med att skriva. Det är inte att vi bara jobbar med digitalt. Det beror ju på vilket ämne vi är, men vi skriver fortfarande för hand i matten. Vi skriver fortfarande för hand på svenska. Det är inte att vi hoppar över den erfarenheten eller, utan vi jobbar såklart fortfarande med det. Men viktigt är ju liksom att vi är öppen för att jobba olika, och vi liksom ser hellre flera verktyg som någonting bra istället för att man bara stirrar sig blind på en. Mm. Och framförallt effektivisera vårt både planerande och elevernas liksom lättsamhet till att jobba. Mm. Och det tycker jag absolut är med digitaliseringen. Ja. Helt klart. Skulle du säga att din arbetsmiljö som lärare förbättras med den tillgång som finns här på? Absolut.